Jo, men hur är det som har spännande Svampe och välkomna ska ni vara till en ny liten video. Idag ska jag och Ludde köra, vi ska, eller vad fan, vad ska man säga? Deathmatch competition betting 1337. Precis, ni hörde. Jag och Ludde ska köra en deathmatch och den som får mest kills med AVP, man får bara köra AVP. Den som får mest kills vinner, den som får liksom mindre kills, den är skyldig den andra ett skin värt 10 euro. Jag kommer ge iväg den här till Ludde ifall han vinner. Den är värd 10 euro, ungefär 9,50 någonting såhär. Så det är en M4-ATS Hyperbeast filtestet, så den får du Ludde ifall du vinner. Vad får jag om jag vinner? Du får en souvenir Technie Toxic, skitsnygg. Tack. Värd 10,5 dollar. Ja, det är exakt det jag vill ha, så det borde fett nice. Så vi ska gå in i en dödmatch nu helt enkelt. Så nu, oj, nu ska vi inte köra. Nej, det där är komp, sa han. Det var komp. Nej, vad fan, vad händer? Nu kör vi! Nej, men inte! Nej, vad fan, nu är det ju så här offline. Nu kör vi. Let's go boy. Let's fucking go boy. Tänk Mirage alltså. Tänk på rankerna nu allihop. När ni kollar den här videon, tänk på rankerna nu innan ni snackar. Ja, alltså grejt, jag kommer ju vinna. Okej, nu fucking kör vi, Så ni får absolut inte glömma att lämna en like på den här videon. Tumma upp den här videon, för det vore fett nice om vi kunde få typ 1000 likes. Och jag har även sett Ludde är väldigt nära 10k subs, så ni kan gå in på Premier Punks kanal. Jag lämnar en länk i beskrivningen. Så, nu kör vi, jag är en kill, jag dödade dig. Två. Alltså jag vill verkligen inte, jag vill inte tappa 10 euro skin liksom, vafan jag vill ha kvar det. Jag med. Oh fuck, nu sköt jag min mate. Där jag. 9 minuter kvar. Och ni får absolut inte glömma att prenumerera på kanalen om ni är nya, för det är fett nice om ni gör det liksom. Nu blir ni en lägge, som jag sa i min förra video, då blir ni en lägge. Ni kan ha hashtag god jul i ert namn också på Steam, det vore fett jävla nice det också alltså. Ludde har inte det för han är obror, men... Ja, Ludde. Oh, verkligen. Jag kan ändå till god jul om väl för min skull. Ja, för fan, det är klart ska jag det. Men vart är de någonstans? Hallå, jag är ju jo, fan... jag ser ingen, jag bara dör hela tiden. Vart fan är alla? Där är en grabb. Nu kommer jag dö av honom säkert. Nej, helvetes. Och det är bara AP som är där. Jag är taggad. Det är säkert du. Det är jag som är det. Det är ju du! Nej. Oh. Yes! Fuck, jag råkar klicka upp konsol och allt möjligt. Jag bara... Och jag hade snutt på skott och allting. Och nu hade jag kunnat få två igen. Alltså, jag bara lägger nosecoachen alltså. Nej, nej, fuck. Där är en. Åh, oh, nej, Svampe, du jävla snuska. Nej! Hur många kills har du? Du har 11, jag har bara 6. Yes! Ja, men jag har det här, det är lätt. Och där var hon. Död. Tackar. Där är du, Ludde, hej. Nej, vad snabb du var! Fan, vad snabb jag var där. Jag brukar kalla mig för Kenneth, visste du? Ja, sitter ju typ ont i min shoulder alltså. Det Ludde som är i djungel där alltså. Nej, fuck, helvetes boll. Det är A-ton. A-ton, det är för fan min polare. Eller hur mycket du? Du har 13, jag har 15. Ajajaj, du börjar fan komma ikapp. Nej! Men vart är alla? Ett joker? Yes. Nej, där fick jag. Åh, 2-1! 2-1! Eller vad man fan säger. Där ja, tackar. Då. Kolla mina stats, Anna. Hur många kills har du? Jag fick skitmånga där alltså. Nej, jag har inte tid, vänta. Fuck, jävla Jake igen alltså, helvete. Oh, school. Ja, du dödade mig hela tiden, Svampe. Det är klart, boostad MG Elite liksom. Nej, alltså Svampe! Det där är du, hej Ludde. Ja! Nej, va? Nej, jag fick fucking assist, nej. Ja, viktigt. Lägga jag han alltså. Lägge, fucking lägga alltså. Jag kan få lite hashtag lägg in det. Yes! Samuel! Samuel, du leder med 5 fries. Yes, det luktar lite vinst här va? Ja, det är ingen lång tid kvar alltså. Nej, det där är Ludde. Det där är Ludde. Ja, nej, nej, alltså! Du lyckas alltid döda mig. Jag har aldrig dödat. Jag... Nu tar vi Ludde då. Där har vi han! Snabbare än blixten är du. 3 min. Nej, nu har jag det. Fan, du har sagt några minuter. Åh oh, du, det är fan 3 kills ifrån. Alltså, what the fuck? Asså, men vi är svinnämna. Alltså, jag är bättre. Där är du, där är du. Helvete, du var på A-site, eller hur? Nej. Yes! Då är jag, Svampe. Nej, jag missade den där! Det är du! Det är nej! Nej, det var inte alls, what the fuck? Det är, du har på redan, eller hur? Nej, det där kan ha fått med torska grejer med, asså. Alltså. Sånt där miss får man fan inte göra, asså. Alltså. Men asså, alltså, varför lägger jag alltid? Varför, asså, alltså, åh! Där är jag. Fucking kingeling. Där har vi en. Där har vi 2. Ja, jag blir... Nej, jag får han. King. 40 kills, kom igen nu. Kan vi få 50 alltså? Nej, det där kan ha fått när jag vände. Jag drog 3 samma skott. Eller 2. Nej, 2 var det. Jo, alla stod upp i... Ja. I,
Du har 41. Ja, jag har 32. Oj. Okej då. God jul alltså. God jävla jul. Nej. Emin kvar Ludde. Emin. Luktar lite vinst. Ja, det ska bli kul att få ett skin alltså. Men det är så jävla dåligt skin så det är lite tråkigt. Jävla, jag har 36. Kan man få sista frag då? Nej, han gömmer sig. Nej, fan vad GG. Jag vann. 43 och du fick 34. Så jag fick nästan 10 mer kills. Jag fick 9, ja, jag var för typ fingrarna för. 9 mer kills fick han Ludde. Så GG Ludde. Du ska ge mig ett skin nu. Ja, vi ska göra rematch på min kanal helt ärligt. Ja, för fan, det är klart. Jag inviter till trade så. Gör det. Fan också. Yes, nu kör vi. Ja, det skilde inte bara typ en kill, det var 9 kill. Ja. Jag tänkte hur jävla dålig är jag egentligen? Ja, vad fan, du är MG lite. Nej, vad fan. Nej, då har vi den. Ja, det är fan, det var lätt värt alltså. Lätt värt. 10 euro. Jag måste kolla så att den verkligen kostar 10 euro så att du inte ska ha mer. Ja, nu ska vi kolla här. 9,36. Okej, det duger. Så gott folk, till allt för den här videon. Hoppas att det var bra. Glöm inte att lämna en fet tumme upp och kommentera någonting ni tycker är fett nice, typ såhär god jul någonting. Och glöm inte att checka in Luddes kanal, premier på hans kanal, för han är snart nära. Okej. Glöm inte att premier på Luddes kanal. Den finns Glöm inte att premier på Luddes kanal. Det finns en länk i beskrivningen. Jag har Jag kör på en gång istället för vänta. Okej, käft, jag drar igen. Alltså, glöm inte att prenumerera på Luddes kanal. Han är väldigt nära 10k subs. Så gå in och prenumerera på hans kanal. Ni hittar en länk i beskrivningen. Och ja, det var typ allt för mig. Glöm inte att följa min Instagram. Jag lägger upp en bild varje dag just nu fram till DreamHack. Så det är fett nice. Det är så här en liten grej jag och Viktor och Cytos har. Så att man ska lägga upp en bild varje dag innan DH. Och lägger man upp en bild varje dag, då är man vad fan heter det? Då måste man bjuda liksom, ja. Då måste jag bjuda dem på kebab liksom på DO, så det blir fett nice. Men jag kommer lägga upp en bild varje dag på Instagram fram till DO. Jag ska fan inte förlora. Så om ni vill se liksom daily update på mitt liv, så gå in och följ min Instagram samt vet vad ni hittar en länk i beskrivningen. Följ gärna mig på Twitter och lägg till mig på Snapchat också. Ni hittar också allt i beskrivningen. Det är fett jävla nice. Så ja, ni får det så jävla trevligt och så jävla bra. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace out.